Hallå där. Den här bilen, den är rent av ett hot mot de bästa europeiska Golf, Escort och Astra, sa Christer Glenning i den här biltesten från 1985. Och han pratar om en japansk småbil och beskriver den som rent av den kanske allra bästa att köpa som begagnad. Och så ska vi klättra i lera och över stenar och stenrös med en rysk Niva. Innan vi pratar om polisens radarkontroller och säger att här finns ingen likhet inför lagen. Och i slutet av programmet så ska jag testa hur det är att köra över en spikmatta jagad av poliser med sirener och blåljus. Ja, det är mycket spännande i de närmaste 45 minuterna. Nu kör vi! Välkomna till TV1 denna fredagskväll den 29 november. En dag då vi här i Stockholm faktiskt i bokstavlig mening håller på att snöa in. Vi ska börja den här kvällen på en annan plats i Sverige där det säkert också är vintrigt, nämligen i Falun och hos Trafikmagasinet. För första gången i TV, framtidsbilen från Saab, exklusiv sportbil med prestanda i toppklass. Ja, nu går där kommer han. Hur mäter polisen hastigheten? Reportage om polisens metoder att sätta fast bilister. Ja, det är grönt. Japansk bästsäljare i ny version. Konsumentgranskning av nya Mazda 323 i Trafikmagasinet från Falun. God kväll och välkomna till Trafikstudion här i Falun och konsumentprogrammet om bilar och trafik. Jag hoppas att ni har lagt märke till att vår tisdagsrepris har blivit en onsdagsrepris från och med i höst. Men vi är som vanligt kvar i ettan på fredagkvällar och med vår lördagsrepris före sporten. Vet ni vad det här är för någonting? Ja, chansen är ganska liten faktiskt. Det här är en del utav en spikmatta. Kör en bil över en spikmatta, då punkteras däcken. Det är ett nästan genialiskt sätt att få stopp på en flyende brottsling. Men reglerna kring spikmattan är så komplicerade att mattorna ligger oanvända i sina förråd. Reglerna kring att skjuta folk är enklare än reglerna kring användning av spikmatta, det säger polismän som vi har talat med. Och ändå vet vi att spikmattan skulle rädda liv om den användes. För som det är nu så dör människor varje år i samband med polisens biljakter. 10 människor per år dödas och närmare 100 skadas svårt. Inte sällan så är det oskyldiga som drabbas. Oskyldiga medtrafikanter som råkar komma i vägen för en flyende bilist. Reglerna kring spikmattan säger nämligen att vägen där mattan ska rullas ut måste vara minst 1 kilometer lång och rak. Platsen måste vara utvald i förväg och noga rekognoserad. Och dessutom ska det finnas skyltar som varnar för spikmattan. Men hur ska då polisen veta vilken väg som en flyende brottsling tänker välja? Ja, det här är ju omöjligt och därför blir mattorna oanvända i sina förråd. Vi ska visa hur det skulle kunna gå till idag om reglerna vore anpassade till verkligheten. Så här kan spikmattan få stopp på en kanske livsfarlig brottsling och dessutom förhindra att jakten slutar i en dödsolycka. Däcken punkteras, bilen går inte att köra vidare. Farhågorna att bilen skulle sladda av vägen eller välta kommer helt på skam.
Ja, så här vill polisen använda spikmattan för att öka säkerheten, och man har också gjort det i ett par fall nyligen. Men då bryter man mot reglementet och polismännen själva riskerar att straffas. Kanske är det dags att ändra på reglerna. Och det kräver också en av landets mer kända trafikforskare på det här området, Bengt Brorsson, i en debattartikel. Stoppa polisens vansinnesjakter, kräver han. Oskyldiga medtrafikanter dör och skadas helt i onödan. Nu ska Rikspolisstyrelsen fundera på det här. Ja, att det här är ett helt vanligt övergångsställe, det kan vi väl vara överens om. Vi känner igen det på skyltarna och på de kraftiga vita markeringarna i asfalten. Men vad betyder då de här markeringarna, de små vita fyrkanterna vid sidan om övergångsstället? Ja, de här är viktiga att känna till, men vad betyder de? Jo, så här ligger det till. De vita fyrkanterna vid sidan om övergångsstället talar om att det här är en överfart för cyklar och mopeder. När jag som bilist eller MC-förare svänger in på en ny gata så är jag skyldig att väja också för de som kommer på cykelbanan. De har alltså företräde. På precis samma sätt som jag är skyldig att släppa fram gående så måste jag bromsa in också för cyklister och mopeder. Det är innebörden av de vita fyrkanterna. Brevfrågor som vi tar upp här i Trafikmagasinet belönar vi med Trafikmagasinets första hjälpen-kudde. Vi har fått många som har skrivit just om cykelöverfarter, och vi har dragit lott om vem som får veckans kudde. Den kommer att gå till Malin Erlandsson i Ullared. Hon får Trafikmagasinets första hjälpen-kudde. Sittkomforten fram är riktigt skaplig. Sätena är fint skålade och ger ett bra stöd, men man sitter en aning lågt. Stolarnas framkant kan justeras i höjdled och svankstöd är standard. Interiören är typisk japansk, och det betyder massor av plast, men det betyder också gott om stoppade paneler för en hög inre säkerhet. Instrumenteringen är bra, gula siffror på svart botten. Gamla 323 ändå? Ja, inte var den speciellt dålig. Det verkar mest som Mazda har ändrat för att det just skulle ändras till en ny modell. I baksätet så kan vi notera att armstöden är infällda i sidovägarna. Och det har ökat breddutrymmet en hel del. Om man vill stoppa in en barnvagnsinsats och själv sätta sig bredvid så märks de där extra centimetrarna bak. Och benutrymmet är riktigt hyfsat det också för att vara en japansk småbil. Mazda har valt att lägga en stabiliserande tvärplåt bak till. Det ger en hög tröskel för lastning, och det är inte bra. Men har man väl krånglat sig över kanten med bagaget, ja, då är själva utrymmet bra. Med lite tur får man in fyra stora resväskor. Ryggstödet kan fällas ned i kombiläge helt eller delat. Nya 323 har vuxit till sig och känns faktiskt större än vad den egentligen är. Det gör 323 till en allvarlig konkurrent till bilar som Ford Escort, Volkswagen Golf och Opel Kadett. Men exteriört så är Mazdan anonym. Det finns inte mycket i karosslinjerna som pockar på uppmärksamhet, varken avancerad aerodynamik eller andra finesser. I likhet med föregångaren så är nya 323an givetvis framhjulsdriven. Och framhjulsdriften, den ökar stabiliteten på landsväg. På landsväg märks också den förbättrade ljudisoleringen. Mazdan går mycket tyst. Här kommer våran normbil, det är Volvo 740, och ska visa hur det ser ut att ta sig runt i en U-sväng i stan. Det blir inget över, men det går precis. Samma sväng då med lilla 323an, hur ser det ut då? Ja, 323an är ju en mindre bil än Volvo, så visst bör väl en så pass här liten bil klara en sån enkel U-sväng. Ja, vi får väl se vad resultatet blir. Nej, det gick inte riktigt bra. Om man inte vill ta till trottoarkanten förstås. Så det blir att backa. Och det tycker vi nog är svagt för en så pass liten bil som Mazda 323. Men annars är 323an inte svag i stadstrafik. Tvärtom. Sikten från förarplatsen är alldeles utmärkt. Och det är även bakåt, trots att bakpartiet är ganska högt. Och ska man som här göra en fickparkering så märks en liten finess, nämligen variabel styrutväxling.
Det gör att rattrörelserna blir lättare vid större styruppslag. Och det bättrar ju på möjligheterna att komma in i en parkeringsficka. Det här utrymmet är 1,5 gång bilens längd och det räcker ju bra till. Apropå stadstrafik, låt oss ta bränsleförbrukningen i stan enligt Konsumentverket. Den är 0,88 och på landsväg 0,65 och blyfri bensin går alldeles utmärkt. Ska vi också titta på avgasvärdena. Koloxiden ligger 28,9% bättre än de svenska gränsvärdena. Kolvätena ligger 47,3 och kväveoxiderna 15,8% bättre. Vid avancerad körning på asfalt, ja då blir mastan vinglig. Då gör sig de separat fjädrade hjulen påminda och den får en lätt viftning på bakpartiet. Det är inte så bra. Men den här viftningen på bakpartiet märks inte lika väl när man kommer ut på vår hala grusväg i skogen. Visserligen så sladdar 323an, men den gör det ganska kontrollerat. Och därför bör den här bilen inte ställa till några problem för förarna på de svenska vintervägarna. Totalt sett måste man säga att 323an är en väldigt lättkörd bil. Det finns två motoralternativ för 323an, en 1300 och en 1500. 1500-motorn här på bilden är på 72 hästar eller 53 kW monterad på tvären för att ge bra innerutrymmen. På chassisidan är det inte speciellt mycket som skiljer den gamla och nya 323an, men man kan säga att de har finslipat konstruktionen en del. Vi ser ett exempel på det här, den undre bärarmen. Den är utformad på ett annorlunda sätt. Man kan säga att den påminner om Volkswagen Golf idag faktiskt. Dessutom har man ändrat gummiupphängningarna till bärarmen. De här upphängningarna är utav en annan gummikvalitet och annan konstruktion som gör att mindre vägljud överförs till karossen, betyder alltså en behagligare färd. Men det här är inte så där väldigt behagligt, i varje fall inte när det är dags för reparation. För man har nämligen 3 stycken ljuddämpare på en sån här liten bil. Visserligen så sitter hela avgassystemet ganska lättåtkomligt, men det finns många andra bilar som bara har en ljuddämpare och betydligt enklare och framförallt billigare att byta. Däremot så tycker vi det är bra med karossen. Den har nämligen i en mycket hög grad blivit försinkad och det betyder att rosten har väldigt svårt att få fäste. Trösklarna, dörrarna, framskärmar, frontplåt, motorhuv, baklucka och faktiskt också hela bottenplattan är numera försinkad på 323an. Så det betyder att det är svårt för rosten att få fäste. 6 års rostskyddsgaranti har man dessutom. Här bak då? Ja, tanken tycker vi ligger väldigt bra till. Den ligger långt in i bilen och det betyder att om man blir påkörd bakifrån karossen skrynklas ihop, ja då är det inte så stor risk för att tanken ska spricka eller explodera rent av. Hjulupphängningen bak är utav en ganska originell typ. Det är en slags trapetslänkupphängning och det låter ju väldigt märkligt. Men faktum är att den här trapetsupphängningen gör att bakhjulen kan, ska vi säga, styra lite grann. De pekar inåt med framkanten, man kallar det för toe-in. Och det gör att bilen blir väldigt kvick i sina reaktioner, lätt att hantera och körbarheten har alltså ökat. Gamla 323an då? Ja, det var en ganska vettig bil, men visst hade den väl sina typfel. Det här är ett utav dem. Dåliga strålkastarinställningar. Ljusbilderna var långt ifrån vad man önskar sig och strålkastarna pekar lite hur som helst. Men totalt sett så var 323an en mycket bra bil. Nästan så att den borde varit förtjänt utav en medalj ifrån bilprovning. En utav de minst felbemängda, det vill säga ett bra begagnat bilköp. Så ska vi summera vår biltest. Hur bra är då den nya 323an? Ja, jag tror att det här kan bli en bästsäljare det också, för den är en allvarlig konkurrent till bilar som Volkswagen Golf, Opel Kadett och inte minst Ford Escort. Men jag tycker det är lite fegt att de inte har ändrat den mer än de faktiskt har gjort. De kunde ha gjort kanske en annorlunda kaross med ännu bättre innerutrymmen och varit lite järva. Men trots det så tror jag den kan bli ett bra köp. Som begagnad då? Ja, där vet vi ju att gamla 323an är en av de bättre på marknaden och mycket lite fel på den. Så söker man en billig småbil så är Mazdan faktiskt en allvarlig konkurrent till européerna inte minst. Mer om det nästa gång, för då ska vi konsumentgranska just en europé, västtyska Audi 80. Hur mycket har den gemensamt med rallybilarna från Audi? Japan är inte bara småbilar längre. Nej, nu kommer också de stora prestigebilarna som ska ta upp konkurrensen med Mercedes, BMW och Volvo.
Volvo har länge varit suveräna ledare i storbilsklassen i Sverige och knappast haft någon som helst konkurrens ifrån andra märken. I varje fall inte från japanska bilar. Men kanske är det nu dags för konkurrens, en verklig utmaning till Volvo, i så fall från den här bilen, nya Honda Accord. Den är inte bara full av tekniska finesser utan passar också exakt in i Volvos storleksklass. Ja, låt oss titta lite grann på 740 och nya Honda Accord. 740 kommer här till vänster och nya Honda Accord till höger. Förutsättningarna för en verklig match finns. 740 kostar idag runt 100 000 och Accorden finns ifrån ungefär 85 000 och uppåt. Accorden har en mjukt formad kaross. Den har låg front och den har rundade former hela vägen. Allt detta för ett lågt luftmotstånd och det är ju bra både för en hög prestanda men också för en låg bränsleförbrukning. En finess inuti Hondan är justerbar ratt. Det har man inte på Volvo. En annan är att man tar tändningsnyckeln och kan inifrån låsa bagageutrymmet. Elhissar är också standard och de behöver man bara sätta igång. Sen går de upp av sig själva utan att man håller på knappen. Och manöverpanelen finns i dörrarna. Behaglig plyschklädsel är också standard och för en gångs skull kan man säga att det också finns tillräckligt med benplats bak i en japansk bil. Men när det gäller bagageutrymmet, ja då är Volvo större, även om Honda verkligen har försökt att göra ett stort bagageutrymme med låg lasttröskel och en stor lucka. På motorsidan, ja där får Volvo stå för den konventionella skolan, medan då Honda svarar för den moderna tekniken. I Sverige så får vi Hondan med en 2-liters motor på 122 hästkrafter. Och dessutom Hondas flerventilsystem, 3 ventiler per cylinder och det bättrar på både prestanda och bättre bränsleekonomi. Ja, nog kan det bli en match med Volvo alltid. När vi åker flygplan, ja då brukar det gå fort. Det handlar om farter på mellan 700 och kanske ända upp till 1000 km i timmen och det går ju undan ordentligt. Men när planet landar, då går det bara i omkring 200 och det är ju inte mycket när man talar om flyg. Men talar man om bil, ja, då är 200 minst en respektingivande fart. Och 220, det är vad den nya BMW-modellen gör, BMW M535. BMWs 5-serie har funnits några år och finns numera i en rad olika modeller. Det här är en vanlig 520i. Det är en bil som kostar omkring 110 000 och har en toppfart på cirka 190. Det kan man ju tycka räcker, men det tycker inte BMW. Därför har man nu utökat 5-serien med en extra snabb modell som man kallar för 535 och dessutom finns i M-utförande. Och det här med M-utförandet är extra fint, det står nämligen för BMW Motorsport. 189 000 kostar den här bilen. Jo, jag tackar jag. Fram så har man på den här 535M satt en stor spoiler och det är för att minska luftmotståndet. Den har också lågprofildäck och lättmetallfälgar och den har längs sidorna extra karosskanter och den har dessutom spoiler bak. Ja, hela M-modellen är gjord för att bilen ska få en så hög prestanda som möjligt, det vill säga passa in på västtyska autobahn. Den vanliga BMW 520 har vad man säger en naken baklucka och bara det vanliga modellmärket bak 520i. Under huven på 520i så finns en 6-cylindrig motor som är på 2 liter och 125 hästar. 535an, den bjuder på betydligt mera. En 3,5 liter 6-cylindrig motor som ger hela 204 hästkrafter. Bak på 535an där hittar vi en spoiler men också det mycket statusmättade M-märket med BMWs tävlingsfärger. Ja, även om den vanliga 520 är en mycket snabb bil så har den inte en chans mot 535an. 100 km i timmen når 535an på 7,5 sekund. 4 bättre än den vanliga 520. Jojomensan. Tänk sig att en bil kan ta sig fram under såna här vägförhållanden. Eller ska vi rättare sagt säga avsaknad av väg. Det är ju bara fyrhjulsdrivna bilar som klarar det här underlaget. Och vi ska titta på ett par modeller som är mycket lika men också olika. Det här är ryska Niva och den har inte några som helst problem att ta sig fram i den mest eländiga terräng. Det är en bil som idag kostar i Sverige runt 65 000. Men den har en betydligt dyrare konkurrent. Och det är den här, japanska Isuzu Trooper heter den. Den kostar hela 138 000. Den har en dieselmotor med turbo. Den är lite lyxigare än Nivan.
Den har bland annat elektriska fönsterhissar och centrallås. Och till det en fyrdörrars kaross mot Nivan som är tvådörrars. Men båda har ju en stor lastlucka bak till. Ja, annars är det faktiskt inte så stora skillnader på de här bilarna. De tar sig båda hyppeligt fram i även den mest besvärliga terräng. Och Nivan, ja, vi ska se när den kommer fram i den här motocrossbanan som vi har valt som testsväg. Nivan kan man ju naturligtvis köra på crossbanan, men man kan lika gärna köra den vid sidan om. Och vi ska väl ta Isuzu samma väg, och då ser vi att det inte heller är något problem för den att ta sig vid sidan om den här svåra crossbanan. Men var ligger då skillnaden? 138 000 för Isuzu emot då 65 000 för Nivan. Ja, en förklaring kan vara att ryska bilar måste alltid ha ett lågt pris för att kunna säljas i Sverige, medan det går att ta ut höga priser för japanska bilar, speciellt om de är lite lyxiga. Men sen kan vi väl också säga att det är lite behagligare att åka på landsväg i Tropen. Fast då har man ju betalt för det. Dubbelt upp faktiskt mot ryska Nivan. Det här är den senaste Volvo-modellen, 480 Coupé. Men det är ingen svensk Volvo. Nej, den är byggd i Holland och den har inte ens en svensk motor. Det är franska Renault som har försett Volvo-kupén med en motor. En fyrcylindrig maskin på 1700 kubik egentligen hämtad från Renault 9. 480-kupén är framhjulsdriven och det är ju en nyhet för Volvo som alltid tidigare varit bakhjulsdriven. Den har en låg kaross för låg luftmotstånd, både för hög prestanda och för låg bränsleförbrukning. Och modellen ska börja säljas nästa år i USA. Pris gissningsvis runt 100 000 svenska kronor. Ja, det var Volvo sportbil det. Nu ska vi titta på Saabs nya sportvagn. Och allt sammans för Saabs del började med den här teckningen som Saabs chefdesigner Björn Envall satt och skissade på. Och från den teckningen med framtidsbilar så blev det den här modellen. Den gjorde man ner hos Saab i Trollhättan på modellverkstaden och sen lät man en dator ta hand om den här och göra perfekta ritningar till en fullskalig bil. Och resultatet av de ritningarna, ja, de ser vi här. Saab EV1 som den heter, Experimental Vehicle nummer 1, det vill säga experimentfordon nummer 1. I grund så är det faktiskt en vanlig Saab. Det är en Saab 900, hela bottenplattan, motor, växellåda, bakaxel och bromsar. Allting kommer från Saab 900. Men sen har man gjort en plåtkaross som är handknackad utav en av de finaste handkillar vi har när det gäller att bygga karossen, nämligen Leif Mellberg i Nyköping. Han har gjort hela karossen för hand. Sen har man försett med en väldig massa detaljer inuti. Men vi ska börja med att titta under huven på den. Där hittar vi Saabs vanliga fyrcylindriga 2-liters motor med 16 ventiler. Men effekten här är betydligt högre än de vanliga Saabarna. Här är det nämligen 285 hästkrafter. Och med det får bilen en toppfart på 270. Den gör 0-100 på strax under 6 sekunder. Fantastiska siffror. Den här fronten är gjord av specialfiber och den är lite eftergivlig och fungerar samtidigt som en hel stötfångare. En intressant detalj är strålkastarna. De är utav en ny typ, man kallar det för limpljuset, och det är beroende på att reflektorn är stor som en limpa. Men ljusutsläppet är väldigt litet, bara en 10-12 cm. Och trots det ljusutsläppet så kan man med en teknik som påminner om den moderna diaprojektorn få ett ljus som faktiskt är bättre än på våra bilar som vi har idag. Här har vi en annan intressant detalj. Hela taket har man gjort med en enda platta utav solceller. Och det är meningen att solen då ska ge tillräckligt mycket ström för att sätta igång en fläkt som i sin tur evakuerar varm luft inifrån kupén. Det är alltså en automatik. Så fort det blir varmt, ja, då tar solcellerna hand om värmen in i bilen. Men vi ska väl också titta in i den här experimentvagnen. Och här inne hittar vi först och främst ganska avancerade stolar. De är gjutna i plast och de kan ställas in både i sidled, höjdled, även de här kanterna. De är läderklädda, men i mitten här har man lagt in en mockabit och det är dels för att ge svalka när det är varmt, men också för att inte glida omkring på lädret som kan vara lite halt ibland. Det finns mycket elektronik, det finns mycket elektriska prylar, fönsterhissar och sånt, och det finns också lite nya idéer när det gäller instrument. Här inifrån manövrerar man också den stora bakluckan. Och hela bakluckan är ju gjord i ett enda stycke alltihop utav glas. Här ser vi då att det finns inget vanligt baksäte i bilen utan det är två separata stolar. Och de kan också ställas in via elektriska motorer. Sen ser vi också något som är ganska ovanligt när det gäller sportbilar, nämligen ett stort bagageutrymme. Och här har vi en liten rolig detalj.
Det är en lampa som är infälld i väggen. Kan användas antingen som läslampa eller också riktas bakåt för att hitta grejer i bagageutrymmet. En kul detalj är också de här bakljusen. De är inåtsvängda och det är bara för att de ska ständigt ligga i skugga. Därmed får man en bättre sebarhet på ljusen och en säkerhetshöjning. Fälgarna, de ser ut som tre stycken fläktvingar. Och vitsen med det är att de just blir en fläkt. För den fläkten suger ut luft ifrån bromsarna. Och därmed så kan man alltså få en större säkerhet genom att bromsarna fungerar bättre. Ja, vad ska vi säga om pris på en sån här bil tror ni då? Ja, för det första är den inte till salu. Men den har kostat ungefär 3 miljoner kronor att bygga. Och den kommer heller inte att bli till salu för någon serieproduktion är inte tänkt. Men flera detaljer, ta fälgarna, ta det nya ljuset, kommer säkerligen på moderna bilar framöver. Även om vi försöker undvika det så händer det att vi använder lite konstiga tekniska ord och uttryck. Och sådana brukar vi försöka förklara. Förra gången handlade det om cylindervolym. Idag handlar det om kilowatt. Ja, det här med kilowatt är ju den moderna benämningen på en effekt exempelvis från en bilmotor. Men ska vi ta och spalta upp det här lite grann och säga då att kilo är ordet kilowatt. Det betyder helt enkelt bara 1000. Det man mäter effekten i är alltså watt. Och den här effekten kan man mäta exempelvis från en bilmotor. Man kan mäta den från en elström. Man kan också mäta den från muskelkraft. Och det är därför vi har lite bodybuilding för oss här borta i hörnet. För en hästkraft som vi talade om i ett tidigare program. Det är den effekt som går åt för att lyfta en sån här skivstång på 75 kilo. En meter upp i luften på en sekund. Den här hästkraften kan man också omvandla till watt och i så fall så blir det 736 watt. Men vad kommer det där då med kilowatt in? Jo, då tar vi till nästa skivstång. Det är lika mycket på den här, det vill säga 75 kilo. Men eftersom en hästkraft bara var 736 watt så betyder det alltså att vi måste lyfta den här lite högre för att komma upp till 1000. Det vill säga ungefär 1,30. Och det är vad vi har gjort på den här skivstången. Här har vi alltså 1 kilowatt. I nästa program ska vi använda den här för att förklara ett tekniskt begrepp. En vanlig brödkaka. Men det blir då det. Att bryta mot hastighetsbestämmelserna, ja det pratas det mycket om i höst. Vi hade det också som huvudämne i första avsnittet av Fråga Falun om trafik som sändes förra fredagen. Men många har frågat om det här och därför har vi gäst i studion, Lennart Fågel, advokat. Välkommen Lennart. Tack. Varför är det här så aktuellt just i höst tror du? Ja, dels hade vi den här intensiva debatten i somras om fartöverträdelser och fartövervakning överhuvudtaget. Och sen följde ju det här upp med ett par uppmärksammade domar när det gällde mycket kraftiga fartöverträdelser. Och det har ju gått sen under hösten en lång tid diskussion i pressen. Det här ska du få utveckla, men allra först ska vi titta på vilka metoder polisen har för att kolla farten. En tränad bilist har redan upptäckt vad det är frågan om. Radarkontroll. Det typiska stativet med radartratt och kamera får oss att lätta på gasfoten. ...50 km/h registrerar radarn på instrumentet och också med en skrivare. Det ger ett skriftligt bevis. Det här är polisens vanligaste vapen mot fartsyndare. Det här är polisens senaste vapen, civila polisbilar utrustade med polispilot, en utrustning enbart för fartkontroll. Den ger inget skriftligt bevis, som en taxameter talar den om hur fort en bil har kört. 123 kilometer har vi mätt din hastighet till och det har vi gjort med hjälp av den här apparaten som vi kallar för polispilot. Här har du hastigheten, 123,31 kilometer. Den har vi fått fram genom att åkt efter dig i 881 meter. Och på den vägsträckan har du avverkat på 25,72 sekunder. Och det blir alltså 123,31 km i timmen.
Det är den hastigheten du kommer att bli rapporterad. Sen nollställer man och ger sig ut i trafiken igen efter nya fartsyndare. 3 km för fort. Det här är Trafipax, en utrustning som inte enbart mäter farten utan också dokumenterar med bildbevis. Det gör utrustningen användbar också för andra allvarliga trafikbrott. Fram till har den blixt till kameran, men det vänstra ljuset är bara en attrapp till för att lura medtrafikanter att tro att det är 2 vanliga extra ljus. Nu ska vi följa med i Trafipax-bilen. Där ska du se, där får vi ett objekt. Han ligger och trycker den där. Där får vi vara beredda på. Jag ska om här borta. Spärrlinje här. Så här är att vara beredd på då. Ja, nu går där kommer han. Omkörning med möte också. Ja. Ja, det är grönt. Har han. Då går vi upp och tar den där och stoppar då. 200 spänn fattigare. Och så här ser bilderna ut som man fick från Trafipaxen. Överst har vi datum och klockslag och sen hastigheten, i det här fallet 68 km i timmen. Och med den här bilden så är det väl knappast någon idé att neka. Vi ser ju tydligt att man bryter mot spärrlinjen. Eller vad säger du, Lennart? Det är bara att erkänna, va? Ja, men det här gäller ju bara spärrlinjen nu och den är ju helt klar. Det var alltså ingen fortkörning som registrerades. För ska det vara en fortkörning så måste det till flera bilder där man alltså från Trafipax-bilen håller en konstant avstånd till en framförande. Utan här var det bara spärrlinjen. Det var därför han sa att det kostade 200 kronor och det var för att han bröt spärrlinjen. Så det är alltså ingen fartöverträdelse. Och det här är ett fullgott bevis? Det är ingen tvekan om det, nej. Men polisen har också andra metoder för att mäta hastigheten. Man använder helikopter, men det är väldigt dyrt. Det kostar runt 3000 kronor i timmen. Sen finns det den vanliga klockan, tidtagaruret. Och klockning är någonting som har blivit allt vanligare. Den används allt mer runt om i landet. Men allra vanligast ändå är radarn. Och vi har en radarkontroll här i studion. Och så här ser den ut. Här har vi radartratten med sitt stativ. Det är den vi har sett ute vid vägkanten i det här utförandet utan kamera. Och här bredvid mig har jag mätutrustningen som ger skriftligt besked om hur fort man har kört. Jag vet att du är väldigt kritisk mot just radar. Varför är du det, Lennart? Jo, det är utav flera skäl. Dels så är det så att för att ställa upp en radarapparatur så måste den stå på alldeles bestämda platser. Framförallt så tar polisen då stor hänsyn till att man kan ha en stoppstation. Och det på ett lämpligt ställe. Och det innebär att det är inte alltid så att man ställer dem där det är mest behov ur trafiksäkerhetssynpunkt. Utan det blir andra saker som avgör om man har kontrollen någonstans. Sen tar en fruktansvärd massa folk, en 10-15 personer behövs det för en enda radarkontroll. Men det där kanske inte är det viktigaste, utan det viktigaste är för mig nämligen likheten inför lagen. Och jag menar att det finns ingen likhet inför lagen när det gäller en radarkontroll. Och det är utav flera skäl. För det första så tar det alltså minst en halvtimme för polisen att ställa upp en radarkontroll. Och under den tiden så sprids det som en löpeld bland yrkesmässiga trafiken som har kommunikationsradio, bland de som överhuvudtaget passerar på platsen, det börjar att blinkas och så vidare. Och alla som är inne i det här systemet och förstår hur det fungerar, de vet att det är en radarkontroll på gång. Sen har vi olika tekniska hjälpmedel. I Sverige är det fortfarande enda landet i Europa, men i Sverige är det fortfarande tillåtet att använda radarvarnare. Det är det du har här. Du har radarvarnare och polisradio och en hel del annat, va? Polisradio har vi där till alltså. Det finns alltså en rad möjligheter att se till att man inte fastnar i en radarkontroll. Och om du står i en radarkontroll så kommer du att frapperas över hur en stor del av trafiken går utomordentligt sakta. Alltså klart onormalt sakta därför att man vet att det är en radarkontroll. Och jag brukar lite tillspetsat säga så här. Att de som fastnar i en radarkontroll, det är jäktade hemmafruar på väg till dagis. De har ingen aning om att det är en radarkontroll. De vet inte hur den ser ut. De har inte observans på sidan av körbanan och ser mätapparaturen. Och det är de som fastnar. Lite tillspetsat, men det ligger väldigt mycket i det. Och eftersom man tar de allra flesta fartsyndarna i Sverige hittills med radar, så menar jag att det är inte tillfredsställande. Men är det ändå inte ett behov av hastighetskontroll? Vi har ju exempel i höst där det har handlat om hastigheter upp mot 200 km i timmen.
Jo, men då ska hastighetskontrollen vara neutral och det ska vara likhet inför lagen. Och då, så vitt jag förstår, så den här polispiloten som man nu använder är väl så nära man kan komma i så fall. Jag vet att du försvarar de här domarna i höst. De har fått väldigt mycket kritik att man kan köra så här fort och ändå få behålla körkortet. Och det försvarar du? Ja, det gör jag när jag läser domarna. Och det har väl kanske inte blivit alldeles klart hur domarna varit formulerade. Därför att det är ju så att vi i Sverige inte har, som man utomlands har, ett punktsystem där man får så många punkter vid förseelser av olika slag. Och när man har fått tillräckligt många punkter så försvinner körkortet. Utan i Sverige så ska vi ha en, som det heter, nyanserad bedömning. Man ska alltså ta hänsyn till olika omständigheter vid den speciella fartöverträdelsen. Och låt oss ta en sån här historia som nu har varit så aktuell, där vederbörande körde med 171 km i timmen på 110 väg. Hur har då länsrätten resonerat? Ja, det är alltså en lång dom på 4 sidor där man motiverar varför man ansåg att det inte behövdes återkallas av körkortet, utan det blev en varning. Och vilka omständigheter är det man tar hänsyn till då? Jo, det är alltså för det första ett mycket långt körkortsinnehav utan tidigare förseelse. Det är alldeles klart att om det hade varit en 18-åring som hade råkat ut för det här, så är jag helt övertygad om att körkortet hade försvunnit. Men här var det alltså ett långt körkortsinnehav, inga tidigare förseelser, ett stort behov av körkortet. Behovet har en väldigt stor betydelse när man ska avgöra den här frågan. Omständigheterna vid körningen, vad har körningen ägt rum? Och trafikintensiteten vid tillfället och så vidare. Och kan man förvänta sig att den här personen i fortsättningen sköter sig? Om man kan besvara alla de här frågorna på ett positivt sätt, då kan man alltså komma fram till, som länsrätten har gjort i de här fallen, att varning skulle räcka. Men varning innebär alltså att i och för sig fanns det anledning att återkalla körkortet, men man kunde nöja sig med varning och anser att vederbörande nu ska sköta sig. Jag har fått många frågor kring det här. I de här konkreta fallen du pratar om, vad har det haft för betydelse? Vad är det för bil man har haft? En gammal skruttebil eller en ny lyxbil, har det haft någon betydelse? Ja, det är mycket intressant, därför att ingen av de här domarna som nu har aktualiserats under hösten så har man överhuvudtaget från länsrätten nämnt vilken bil vederbörande har kört. Så det är någonting som alltså aldrig har funnits med i länsrättens diskussion. Det är alltså totalt ointressant. Men sen ska vi också lägga till en sak, och det är att det här är ju inte de första domarna i sådana här höga farter överträdelser, utan redan 1982 så kom en dom i regeringsrätten. Och regeringsrätten är alltså den högsta instans när det gäller körkortsärenden. Länsrätten, kammarrätt, regeringsrätt. Och där bestämde regeringsrätten i ett fall där det var 181 km på 110 väg att med hänsyn till alla de här omständigheterna som jag nu berättade om, så gav man också varning där. Va? Så det finns således ett prejudikat på detta. Och det måste ju då underdomstolarna finnas i under förutsättning att omständigheterna i övrigt är ungefär likartade. Är du medveten om att du säkert drar på dig väldigt mycket kritik när du försvarar de här domarna? Nej, men nu är det viktigt, förstår du, att när vi nu säger att det bara blev varning, säger man, så är detta inte bara att det blev en varning. Därför att vad innebär en varning nu för någonting? Och det är väldigt väsentligt att ha klart för sig. Och då kom det ytterligare en dom ifrån regeringsrätten så sent som i oktober i år. Och det var en dom där vederbörande hade fått varning för 3 stycken fartöverträdelser. Och sen gick det ett par månader och så körde vederbörande 68 km på en 50 sträcka. Det är alltså i och för sig inte någon märkvärdig fartöverträdelse. Och det målet gick ända upp till regeringsrätten. Och där sa regeringsrätten att det är så uppenbart att den här personen som nu har fått en varning inte vill rätta sig efter bestämmelserna, så hans körkort återkallades. Så allvarlig är alltså en varning, att har du fått en varning så kan man säga att under de närmaste 2 åren så får det inte hända någonting. Det är alltså en oerhört press på vederbörande att se till att nu måste jag skärpa mig i trafiken. Och eftersom körkortsingripandena här inte är ett straff, det är viktigt att ha klart för sig, utan det här är ju en trafiksäkerhetsfråga. Kan man då förvänta sig att vederbörande kör nu i framtiden skötsamt, så har man uppnått sitt mål genom att ge varning. Jag har som sagt fått mycket frågor kring det här. En fråga som ständigt återkommer, det är om jag blir stoppad, ertappad för fortkörning, ska jag neka eller ska jag erkänna? Ja, du behöver ju inte erkänna ute på vägen, utan du kan ju i och för sig säga att du vill ha betänketid. För att som vi talade om i programmet Fråga Falun om trafik, så sa vi ju det att om man kör högst 30 km för fort så får man ju sån här ordningsbot av polisen ute på vägen.
Och den kan man alltså säga att jag vill tänka över det här, och sen kan man alltså, har man en betänketid på någon vecka innan man betalar det här, och det går också bra. Och man kan, som jag sa då, också alltid, oavsett fartöverträdelsens storlek, så kan man alltså, om man på något sätt är missnöjd eller tveksam, så kan man ju få det hela prövat i allmän domstol. En annan fråga är, i vilka fall kan polisen ta körkortet direkt ute på vägen? Alltså det är väldigt svårt för polisen idag, för att idag är lagen skriven på det sättet att för att polisen ska kunna omhänderta körkortet så måste det vara grov vårdslöshet, det vill säga uppenbar likgiltighet för andras liv. Och det vill till otroligt mycket. Eller vid rattfyllerifallen, men i rattfyllerifallen är ju så speciella historier. Men om vi tar det här, en väldigt kraftig fartöverträdelse, så blir det aldrig en grov vårdslöshet. En mycket kraftig fartöverträdelse inom tättbyggt område kan möjligen bli en vårdslöshet i trafik, men icke en grov vårdslöshet. Så med den lagtext vi har idag så är det, vill jag säga, nästintill omöjligt för polisen att ta körkort ute på vägen i Sverige. I Norge gör man det ju ganska så frekvent. Ändå förekommer det? Ja, det förekommer att man gör det, men alltså när det sen kommer in till polismästaren så visar det sig att han är tvungen att lämna tillbaka körkortet. Och sen går det till länsrätten. Och sen är vi inne i den vanliga turordningen och länsrätten återkallar körkortet. Troligen eftersom det har varit en väldigt kraftig fartöverträdelse. Länsrätten nämner du. Det är alltså en specialdomstol för körkortsfrågor, kan man säga, eller hur? Ja, det är viktigt att ha det här klart för sig, att det är konstigt nog. Och det här är ju så svårt att förstå att vi har två olika domstolar. Men alltså tingsrätten, allmänna domstolen, sköter ju om den straffrättsliga sidan. Där får man böta alltså för sin förseelse. Men själva körkortsärendet ligger alltså i en förvaltningsdomstol, länsrätten, som sen fortsätter kammarrätt och regeringsrätt. Och länsrätten ska då vara en slags specialistdomstol i såna här ärenden. Är det också specialister som sitter där då? Det kan man förutsätta, som är alltså experter på det här med bilar och trafik? Nej, det är väl tyvärr inte på det sättet. Det finns alltså inte, så tillvida vill jag säga, att det finns ju inget krav ens en gång på att vederbörande har körkort, utan länsrätten fungerar ju med sociala mål och så vidare, men har sedan de här körkortsmålen samtidigt. Så att någon specialistkunskap krävs inte och finns inte heller. Jag har ju personligen pläderat i många år för att till exempel någon från polisens länstrafikgrupp skulle sitta i länsrätten när man har körkortsärenden, så man verkligen kunde prata trafik. Men så är det alltså inte idag. Så de som avgör de här frågorna, de behöver alltså inte ens ha körkort, om jag fattar det? Nej, det är inget krav på det, men troligen har de allra flesta det, men det är inget krav. Tack, Lennart. Tack. Ja, med det här så är Trafikmagasinet slut. Men vi är som vanligt tillbaka om 2 veckor igen. Tills dess, ha det så bra.
Hallå där, gillar du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag. Hallå där, gillar du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.